Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Mitt i banan så öppnar nummer 5 Hellbro Glos bra. Invändigt 2 Giza Boko. Längre ut 6 different in. 5 Hellbro Glos, 2 Giza Boko och 6 different in. Före nummer 1 Very Welcome in den första kurvan. Galopp för nummer 1 Very Welcome. Samtidigt som nummer 2 Giza Boko provar för ledning. 2 Giza Boko på väg mot ledningen då före nummer 5 Hellbro Glos. Första 500 meterna har öppnats efter en 10,5. Tredje häst nummer 3 Flicka River. 6 different in finns där snett på utsidan. Sedan är det 11 Simonis Sunshine, 10 Vilma Laser. Där bakom finns 9 Cosetta Tool som bakom sig har nummer 8 Red Hot Metalimo. Sedan är det 1 Welcome och 12 Victoria Vixi. 7 Top Deluxe och 4 Trajostin Antik. Ledare gör 2 Giza Boko med 6 different in på utsidan. Via tredje spår så kommer avancemang då från nummer 10 Vilma Laser. Samtidigt som hästarna kommer upp till varmning på 1.15,4. 2 Giza Boko, nummer 10 Vilma Laser på utsidan. Hästarna börjar sista varvet. Där bakom 5 Hellbro Glos, 6 different in. Sedan är det 3 Flicka River, 9 Cosetta Tool. Där bakom 8 Red Hot Metalimo. Längre ner invändigt 11 Simonis Sunshine med nummer 12 Victoria Vixi på utsidan. Sedan är det 1 Very Welcome som på utsidan har 7 Top Deluxe. Avslutar gör sedan nummer 4 Try Hosted Antique. Attacken tredje spår från 9 Cosetta Tool följs av 8 Red Hot Metalimo. Samtidigt sätter 10 Vilma Laser tryck på 2 Giza Boko där fram och får ett litet övertag. 10 Vilma Laser på väg mot ledning här 500 meter från mål. 10 Vilma Laser via tredje spår 9 Cosetta Tool. I spåren också nummer 8 Red Hot Metalimo. Där bakom finns också 12 Victoria Vixi. Men nummer 10 Vilma Laser drar undan någon längd här drygt 300 meter från mål. Före 9 Cosetta Tool, 8 Red Hot Metalimo. Längre ut också 12 Victoria Vixi. 10 Vilma Laser först in på upploppet. Före nummer 9 Cosetta Tool, 8 Red Hot Metalimo. Här kommer också 12 Victoria Vixi. 10 Vilma Laser, 8 Red Hot Metalimo. Fortast går nummer 12 Victoria Vixi. Nummer 12 Victoria Vixi. Marcus Waltmüller ställer till med en liten överraskning på V64. Victoria Vixi, tränad av Conny Lugauer, är först i mål. Grattis. Tack så mycket. Inget roligt läge från början, men antar att du visste att hon var i bra form. Ja, hon gjorde två bra lopp när hon vann lätt i Halmstad. Också senast var Conny mycket nöjd från Dödens. Från spår 12 ville inte ha Dödens, så vi fick backa, men det gick bra ändå. Mm, du fick ju gå med där på bort- och långsidan. Det kändes väl bra. Precis, jag behövde lite rygga, men sen var det också en bra insats. Du hade avgjort det rätt tidigt, va? Ja, det gick snabbare än jag trodde. Vad säger du om Skyline till exempel? Ja, fick Dödens tyvärr igen. Insatset var helt godkänt, men kunde tyvärr inte utmana. Så skönt att ta det här nu då. Absolut. Grattis. Tack så mycket. Marcus Waltmüller i Sölkyn. Conny Lugauer tränar Victoria Vixi som plockar hem V64-5.